Nils Andreas Ren vinner 8-6 mot KF i det. Hvordan vil du løse det stedet? Han var ser jauner. Och också här var han. Han är utvisningar, säljer börjande. Men ja, det kunde ganska färra båda väg. Du får lägga utvisningar i början. Är det också när Charles Leclerc i början eller vad är det? Ja, det är ofta en kontant av FK spela och tar har starkare men där lägger point i hållen så är vi klara som kostar det jobb. Tar blev vi hänga ut det kom till Leclerc Charles look at this now. Kui look at this now. Det för också vi 2-3 mål. Ja, jag vet inte vad det är men det var Atlanten och det avtal håller inte någon skulle in och så räna renna för dem. Men jag vet inte hur rutinerna som manglar det gott det är men vi klarar själva bara fra. Ja, det där missflöja de gamla goda spelarna. Är det som manglar kanske är att locka Disney och vara nog finisher där välja verkliga hjältar. Ja, så han det. Det kan vara torr att locka längt för och rutinerna när de har kallt i ändan men till näka som vi skulle söka lägga. Spelar man Koffring där är det några särskilda spel med det Koffring gå? Ja, jag har alltid tro på. Jag vet vi så ofta en själver men det är inte lätt. Tar bäjas öna Koffring. Så det är var ganska extra goda vinna att det var mot Koffring. Ja, så han.